God morgon allihopa och god jul. Kolla vilka paket jag hittar. Konstigt låter. Vi tar den senare. Den här hittade jag i min julstrumpa. Vi öppnar och kollar. En kofta. Kolla vad fin den är. Jättemjuk. Och vad stor den är. Tack så mycket. Nu var det här lilla paketet här. Kasta upp mig. Okej. Okay. Ja. Den blev större. Vad i hela fin, va? En kassettbandspelare. Har någonting i sig? Ja, det har den. Skänkte den till min högtalare. Det var det jag hörde utanför. Det fanns något mer i botten. Nej. Det är mer Guardians of the Galaxy-spelet. Så det är därför jag fick den. Tack så jättemycket för alla julklapparna. Så jag får önska er en riktigt god jul. Och gott nytt år. Så ses vi igen till nästa år. Så ha det så bra tills dess. Hej då. Spelar vi musiken, ska jag se. Till nästa track.